1, 2, kör! De är iväg då i V65s avslutande avdelning till ledningen nummer 1, Preko Bob. Vi har många galopper, galopp för 3, Uxerebbe Ränka för 4, Adios Amor för 7, Viking Karisma. Galopp också i starten för nummer 10, Wallis Boko. Utvändigt ledaren mitt i den första svängen finns 16 av SR. Nummer 16 av SR är på väg att ta över ur den första kurvan ifrån ett Preko Bob. Som tredje följer 8 Kvantum. Diskvalificerad, nummer 2, Don't Stop, Anders Fonstedt. Första 500 på 16,7 med 16 av SR i ledningen följt av ett Preko Bob. Gör sedan 8 Kvantum Oliver som trea. Som fjärde följer nummer 9, Handsome Face. Sedan har vi galopp för femte hästen, 5 Prince November. Lucka till femte hästen då som är nummer 12, Atomic Toma. Där bakom 11, Mighty Winner. Det är nummer 4, Adios Amor, som finns bakom 12, Atomic Toma. 1200 meter kvar upp till 1000 meters passeringen med 16 SR i täten. Varvet passeras på 19,0. Ryckledaren ett Preko Bob först i andra spår, nu 8 Kvantum Oliver fram i tredje invändigt 12 Atomic Toma, andra utvändigt 9 Handsome Face, fjärde invändigt för 3 Uxer LB Ränka, i fjärde utvändigt, i tredje utvändigt har vi 4 Adios Amor som i sin rygg, i femte utvändigt följs av 7 Viking Karisma. Vi har det bakom på innerspår nummer 11 Mighty Winner. Sedan avslutar nummer 5, Prins November, upp till 1500 meter. Nummer 16 av SR passerar där på 17,9. Leder med 8, Kvantum Oliver på utsidan. I ryggledaren ett Preko Bob, andra utvändigt för 9, Handsome Face. Galopp invändigt för 12, Atomic Toma. Som femte följer nummer 4, Adios Amor. Vi har om drygt 300 meter ifrån mål strax, strax för upplopp i V65-avslutningen. Först in på upploppet, nummer 6, Tonaro SR, 8 Kvantum Oliver försöker i andra spår. Nummer 8, Kvantum Oliver utmanar 6, Tonaro SR, grepp för 8, Kvantum Oliver. Och kommer nummer 9, Handsome Face mitt i banan. Nummer 8, Kvantum Oliver, här kommer långt ut, 7, Viking Karisma, det är stenhårt.